Can you do that again for me, please? No, I'm talking about the guy who just yelled Kentucky. Goes out to Mike LeGault. Fucking, you're doing good, man. Here comes for you. We'll be right back.
We'll be right back.
Thank you, guys. All right. This one's for that guy. Thank you.
Thank you.
deras himmel. De är där allihop. Smeden och Lisa. Och riddaren Ravel. Och Jöns och Skat. Och den stränge herren Dören. Bjuder dem till dans. Han vill att de ska hålla varandra i händerna. Och så ska de tråda dansen i en långa rad. Och först går den stränge herren med lie och timglas. Men Skat, han slinkar på sladden med sitt stränga spel. De träder bortåt. Bort från gryningen. I en högtidlig dans. Bort mot de mörka landen. Medan regnet sköljer över deras ansikten. Tvättar deras kinder från tårar och salt. Du med dina drömmar och syner. Thank you.
Good night, guys.